Hej. Jag tänkte ikväll att vi skulle pyssla lite grann med en polska från Orsa. Orsa, stor polska. Och det är en sån låt där man på vissa ställen gärna använder så kallade kvartstoner. Och det finns ju väldigt många teorier om det här med kvartstoner. Om de finns eller inte eller så. Men i den här låten använder jag kvartston på vissa ställen. Men jag tror jag spelar låten först, så får vi se om vi fördjupar oss i det här med kvartstoner sen. Stor polska. Men jag upplever det som att man aldrig spelar repris på repriserna, utan det är tre delar. Det är den här. Här börjar det visserligen om. Och den börjar också om. Och så kommer del 3. Hur den skulle se ut med noter. Men den innehåller ju lite kvartstoner.
Och en kvartston, det är alltså en ton som ligger mitt emellan två riktiga toner. Mitt emellan två pianotangenter, om man säger så. Och det där tror jag har, men vi ska jag teoretisera? Nej, ja, jo. Jag tror att det har att göra med att spelmännen förr ofta spelade själva. Och då kunde man ta precis den ton man ville ha. Den som man tyckte lät bäst, va? Den ska vara... Det ska vara den tonen. Inte ett vanligt C. Nej, det är för mesigt. Nej, det är för ljust. Det ska vara någonstans mitt emellan där. Och det där är inte ett F och inte ett fiss, utan någonstans mitt emellan. F är där. Och fiss är där. Där. Precis den tonen. Jag tror att spelmännen då spelade liksom på känsla. Och de spelade solo. Och behövde inte intonera efter ett piano som ju är tempererat, som det heter. Och tempererat, det betyder att det är lite ostämt överallt. Så att det går att spela i alla tonarter. Men som sagt, lite falskt. Om du tar en ton väldigt långt till höger på pianot och så tar du en ton väldigt långt till vänster på pianot, samma ton alltså, ett C och ett C till exempel, då hör du att det stämmer inte. Oktaverna stämmer inte på ett piano, men de små avstånden stämmer så bra så att det inte blir någon större skillnad om du spelar en D-durskala eller en S-durskala. Det låter tillräckligt bra. Och då håller vi nästan på att komma in på det här med absolut gehör. Men det tar vi en annan gång. Jag kan bara säga att absolut gehör, det de kollar absolut gehör med, är piano. Och pianot är ju kroniskt ostämt. Så då... Ja. Nu hörde du att jag tror inte på det här med absolut gehör, men jag tror på ett vältränat gehör. Det är en helt annan sak. Då ska vi ta oss an den här låten. Jag tar den lite sakta. Bort alla drillar.
man skalar bort alla drillar och dubbelgrepp och sånt där. Okej, jag tror att du har tillräckligt verktyg nu för att göra din egen version. Och ska du spela kvartstoner så får du se till att kompet, om du har ett sånt, piano, gitarr eller vad det kan vara, att få just de ställena där du vill ha fram en speciell kvartston, om vi säger den där, det är ju varken C eller Cis. Men det kanske ska vara ett A-dur-ackord där. Men då får de undvika tonen Cis. Så får man göra. Vi ska ta det här med takten också, för det är ju lite konstig orsa polska. Jag tar den en gång lite halvsakta med överdrivna fotstamp. Då har vi ettan där och trean där. En, två, tre, en, två, tre. Ganska konstig låt alltså. Thank you.
en bra låt, skulle jag vilja påstå. Men lycka till med din alldeles egen version av den här låten. Vi ses när vi råkas. Hej då!